SFI-fraser när du vill börja prata. Prata svenska. Ibland är svenska personer tysta. Vi är lite blyga. Det är svårt att börja prata med en svensk person. Men då kan man fråga någonting. För vi är ju snälla och vi svarar. Du kan fråga, vad har du gjort i helgen? Har du haft en bra helg? Så fint barn du har. Har du fler barn? Vilken fin kille. Hur gammal är han? Vad heter hunden? Är den snäll? Wow! Vilken fin bil! Vad är det för motor? Oj, så det regnar. Vet du om bussen kommer snart? Vi har precis flyttat hit. Har du bott här länge? Så som du ser, ställ en fråga så svarar den andra personen. Och kanske den personen frågar dig. Och helt plötsligt så har du en svensk person att prata lite med. Lycka till!